Men fråga nu hur fan vi ska laga den här jäveln. Jag tror vi måste öppna den. Hur fan gör man det då? Lägg den här på. Förlåt, men hur fan gör man? Tror man gör ett fint snitt där och öppnar den och så drar man ut ryggraden. Jag tror man ska sprätta upp så. Ja, magen. I mitten, ja. Ja, jag tror man sprättar upp, tar bort inälvorna. Men hur vet man vad inälvorna är då? Det tror jag du kommer se. Sara var ganska duktig på att laga mat. Elin också. Men nu är det vi som tar över kockhatten. The cock hat. Oj! Så det blir lite som det blir. Mm. Nej, vänta. Jag kommer bli cancelled. Kör. Det kom så fort ur munnen. Det här är verkligen motorsågsmassaken. Titta bort huvudet, för då är liksom, då är det ingen fisk längre. Fuck.